Hej hej, det är jag som är Motorboy. Välkommen till My Playlist. Idag är det onsdag. Mitt i veckan. En dag som antagligen går ut på att plugga mycket eller spela fotboll eller göra musik eller något sånt som man gör när man är ung och stark. Jag spelar musik för er som inte vet det. Och jag började någonstans när jag var i åldern 10-14 kanske. Någonstans där jag började spela gitarr. Och dagens låt är gjord av en fransman som också gör musik som heter Sébastien Tellier. Han tycker jag är en fantastisk snubbe och låten är så otroligt bra att jag önskar jag hade gjort den själv. Jag önskar att det var jag som hade skrivit den låten, för så bra är den. Han är i och för sig lite äldre än mig, så jag kanske har några år på mig att göra en lika bra låt. Så han har ett stort skägg också och han har alltid solbriller på sig när han spelar. Så om allting går bra och jag lyckas skriva en lika bra låt, så kanske jag ser ut så här om några månader.